Då har vi också Lasse Nilsson här efter MFFs 1-2 förlust mot Norrköping. Det blir mycket prat om det som hände på slutet förstås. Två hörnor gör Norrköping mål på. Hur uppfattar du de båda situationerna? Ja, hvordan opfatter jeg? Jeg tror begge to bliver touchet. Jeg ved ikke om det første den går direkte på bæreste. Og så Johan, jeg ved ikke om han bliver skrinet eller og så står han jo helt ensom derovre. Så er det jo nemt at score. Og nummer to, det er jo igen, der bliver en lidt touchet forrest. Og så er det jo bare ren uheld, at den rammer mit ben og lander lige for fødderne af ham, anfalderen, eller hvad fanden det var, der scorede. Så det er jo bare dårligt. Det känns ju som ni har kontroll över det här när ni gör 1-0 ganska sent genom Marcus Rosenberg. Ja, men det hade vi ju så åbenbart inte. Der skulle vi bare to hjørne til, så var de tilbage i kampen, og det var jo dumt, for det var egentlig en kamp, vi havde okay styr på. De prøvede jo en gang imellem på nogle kontrastød, men ellers er det jo ikke meget, de byder ind med. Så derfor er det jo ekstra billigt at stå her og have tabt 2-1, en kamp, vi aldrig skal tabe. Det, en annan sak som ifrån kommer att prata om det är ju försvarsbekymmerna. Felipe Carvalho tvingas gå ut idag igen efter att ha gjort en bra match så långt tycker jag. Hur påverkar det dig att du får ny omgivning i varje match? Ja, det vet jag inte. Det gör ju någon forskel. Dennis gjorde det också fint när han kom in sist. Det gjorde det också gott idag. Så det är ju inte där, vad kan man säga, fejlen ligger till de skorna. Det är ju lite kollektivt när det är 2 hjörnspark där vi har alla män hemma. Så det måste vi ju ha sett på. Så det, man kan jo ikke give forsvarsrokaderne skylden. Som jeg sagde, så synes jeg egentlig, at vi står meget godt. Og vi spiller offensivt, og det er kontra de mest. Det er vores fejl, de lukrerer på. Så jeg synes både Dennis og Carvalho gjorde det godt, og Oscar for den sags skyld. Så ja, det er jo ikke sådan, de scorer. Oscar Lewicki spiller altså højreback i dag. Tænker så her. I den andre ende af planen, så kjennes det som at ni har dels svårt at udnytte egne hørner, men ni er overhovedet lidt ineffektive i strafområdet. Har du börjat gå lite troll i det? Alltså är det börjat tänka för mycket på det? Ja, det vet jag ju inte. Det är sällan jag får den upp dessvärre. Så det ska du nog spöra någon anfallare eller mittbanan, dem där havnat upp mer. Men det är ju inte något vi går och snackar om till dagligt. Vi vill gärna lave fler mål och jag syns spelet är där. Men lite liksom mot Hammarby sist och man har måske lige den sista passning. För vi får de öppna chanser. Jag tänker ni också haft väldigt många hörnor under våren och egentligen skapat ganska lite möjligheter på. Ja, det har du rätt i. Det är också något vi ska bli bättre på. Ja. Igen, liksom Hammarby, jag vet inte hur många vi hade, men vi blir inte farliga nog. Och idag taber vi ju 2-0 på dödbollet, så det är helt klart också något vi ska bli bättre på. Okej, tack så mycket Lasse Nilsson.